Sankt Per, helgad av Sankt Per, rödtornet står kvar, byggdes på 1300-talet, tar en bit i taget. Och på 1690 kom en orgel dit, gjorde susen. Men 1758 blev den såld till Gustav Lagergren. Den hette Stadskyrkan förr, men nu kallas den för Rödtornet. Det är kyrkroppen utan klocktornet, och det var Rödtornet.